Välkomna tillbaka till en ett avsnitt av Skitfiske. Idag ska vi ut på isen igen, förhoppningsvis. Så länge den håller. Det har gått några dagar sedan sist och förhoppningsvis har isen frusit på lite mer. Så vi är tillbaka i samma trakter, i Villingsberg. Och vi ska ut och pimpla efter regnbåge idag. Nej, förlåt. Röding. Vi ska se först bara så att isen håller, sen så drar vi igång. Idag har vi med oss ett helt gäng med grabbar. Det är jag, det är Gavin. Sen har vi med oss David och Lukas också. Ja. Ses vi sjön. This is my place. Ska du vara här? Jag ska vara här. Nej, jag kör lite längre. Vi har lite sällskap på isen. De drillar fisk. Här. Där ska du vara. Jävlar vilken röding. Ja, det är hur fin som helst den där. Fy fan, det var grym alltså. Nej, det ser bra ut fan. Det känns riktigt bra. Ja, hur länge har du varit ute nu? Typ en halvtimme. Ah, okay. Kanske lite mindre tror jag. Fan fint. Innan jag hinner knyta på så... Jag kan åka upp och så... Så gav vi en regnbåge? Nej, det är röding. Är det röding? Snyggt, Gavin. Vad gick det på bra, Jola? Ja. Så, det var en bra fight där. Ja, Lukas också snabbt. Ja, upp med han, Lukas. Oj! Jag har inte ens hunnit knyta färdig grejerna. Men en röding också. Nej, den är ännu finare. Gud vad snäll. Fan, grattis Lukas. Tack. Fan, nu är alla igång. Jag måste knyta färdig grejerna. Säsongens första pimplade röding. Fantastiskt. Snyggt. En av Dabbe också. Sist till partiet, efter alla har fått fisk, så är jag äntligen riggad och klar. Så nu kör vi. Oj jävlar, vilken mothugg han gör. Woo! En fisk till, sen får du bara sitta där. Oj, oj, oj. Oj, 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 oj. Nu är det dags. Jag tror inte han är så stor. Jag tror att den är en sån liten ettrig. Det är det, jag vet inte hur mycket man kan pressa på grejerna. Det är första gången jag knyter. Monster. Jag vet inte om jag Kom. Nej, oh. Jävlar! Oh. Den där är så stor! Ja! Jag vet inte om han är så stor! Åh, fy fan! Tack man. Fy fan. Vilken jävla. Vilket jävla as. Oh, jag blir väldigt kalabalik nu. En annan röding drog precis ner Gavins grejer också, va? Men bra första fisk för mig alltså, på den första pimplade rödingen jag tagit någonsin. Det är PB på röding, det är
världens jävla monster. Jag vet inte vad den här klossen väger, alltså. Vi har ingen våg med oss heller, men jag tror 4 kilo säkert. Vilken fisk, vilken jävla fisk. Ja, det var en sjuk start på dagen. Det är nog en av, om inte den största rödingen jag sett. Tack för krokningen, David, förresten. Det var riktigt rutinerat. Jäklar. Kan du laga fisk då? Ja, någorlunda. Men de är ju typ samma size de här, va? Jag tror att den är lite större. Ja, nej, nej. Men det är min största röding som jag får. Ja, nej, det där är... Det är den första jag drar på isen och det är den största jag någonsin sett. Ja. Så, det är helt stört. Och där har jag en till. Nej, den här är mindre. Nu vet jag hur en stor känns. Åh, nu. Fast, okej då, han var inte liten heller. Ser du? Yes! Det är min andra röding för dagen. Alltså, den är så himla grann. Det är världens rödaste mage. Så de här vita spetsarna på fenorna också. Så det är riktigt fina fiskar som vi fångar här idag. Det är jävla roligt. Och det har gått snabbt också. Vi har inte varit ute en timme ens, tror jag. Och vi har... Ja, vad har vi nu? 6 stycken. 6 fiskar på 4 pers. Det är guld. Det är underbart alltså. Ja. Nej jävlar, han tog den under och simmar. Nu ska vi se. Vad är det för jävla piss? Nu ska vi se. Kom igen. Nu. Men den hade inte mitt drag i munnen. Ja, lite plåtser på såren efter att ha varit klantig och lämna kvar spöt i vatten, alltså. Ja, ni ser vilka färger de har, alltså. Jättefina fiskar. Bra kombis på dem också. Det är som sagt första isen också, så de här sjöarna är ju preppade nu med. De har haft i mycket, mycket fisk. Ja, då kör vi igen då. Men de här fiskekorten, då funkar det så att man får ju fånga 3 fisk. Och nu har jag fångat 2. Och det betyder att jag har 1 kvar, enligt svenska mattetermer. Oh! Det är läskigt det här, alltså. Nu. Nej, en liten. Jag är klar. Bommar den eller? Det var den sista lilla rödingen som jag fångade idag. Den är lite mindre laget, men plussar man ihop den med de andras vikt här så har jag väl kanske 6 kilo röding. Oj, titta! David drar också en. Jävlar! Fan, David, är du klar också nu? Ja. Ja, sticker vi hem då. Du kör med min. Du får om du vill. Den är, jag tycker den var jävligt trevlig. Den är ändå liksom så pass stuv som man känner kontakten. Men jag är dock ingen momyrska. Men det verkar inte, de verkar digga ändå. Dra upp den lite, eftersom tafsen är lite längre, så drar upp den lite högre från botten. Men jag tycker om det här. Oj, nu är de här. Nej, det är en liten nättrejäkel. Jaha, det var mitt fiskekort. Ja. Men jag tycker om, just det här, det är att det skramlar lite liksom. Precis. Jag gillar det också. Jag tyckte om den här kombon. Så fan. Den här fina knippen. Ja. Snyggt. Ja, sista fisken för mig också. Jag var lite igen. Så smart.
jävligt bittersweet med rullad och spöpat. Det var jätteklantigt. Man ska absolut inte göra så som jag gjorde. Grejen var att jag stod och fiska, eller satt och fiska. Och så fick Erik sin jättestora. Och då blev jag så exalterad så jag bara sprang på Eriks hål liksom. Och sen när vi stod och kollade på Eriks fisk så hör man hur spöt börjar skramla på isen så här. Så är det, ser man hur spöt bara ner i hålet. Det är sånt som händer tror jag. Men som sagt, en läxa. Läxa där, lesson learned som man säger. Kommer aldrig igen. Nej. Fina abborullen, MGX-en på 3 500 bara. Så jag funderar på om det är typ tafsen kanske. Min är bara är typ en dess. Ja. Men vill du köra med mitt nu då? Ja, jag tänkte det. Du kan ju ge min till Lukas. Jag tror min första var längre också. Ja. Nej, för min tanke var ju att... Kolla. Ja, precis. Nej, för min tanke var ju att eftersom de pillar så mycket så är ju en längre tafs, då känner de inte av liksom motståndet alls. Jag fick ju alla mina typer av trackon också. Det jag tycker om att trackon är att den syns ju väldigt mycket i vattnet också. Ja, okej. Ifall du testar den. Och det är jävligt schysst att köra på enkel krok. Du sätter ju på dem som korv. Ska jag coacha dig? Ja. En riktig så här dundercoaching. Du bara sitter still. Och sen så gör du en liten dörr i dörr. Det där, precis. Sen så sitter du still. Sen så gör det som att du får en liten spasm i handen. Och så, ja, precis. Exakt så. Så sitter du still. Och sen så gurrigurrar du lite till. Vad skulle han göra, sa du? Han gurrigurrar. Och sen så sitter han still. Väntar ännu mer. Sen så är det en till spasm. Ja, fan, jag tänkte också på lite. Sen en till spasm. Där ja. Yeah, yes! Han har den! Han har den! Bra lucke. Bra. Åh du, den är fin. Eller? Nej, ja. Titta! Yay! Snyggt, Lukas. Snyggt! Pimpelskola med Erik. Ja. Eriks pimpelskola. Ja. Hej! Ja! En röding. Ja. Ja, precis. En röding till. För att det traditionen så, utan bara för att jag har sagt det, så ska jag dunka huvudet nu i isen. För att jag har ju dragit PB på röding idag. Jag har ingen aning om det väger, men det spelar ingen roll, för jag har aldrig sett en så stor röding. Och då ska jag i det här huvudet. Och när jag, om jag är på plats. Jag får inte i hela huvudet. Det kanske räcker så. Ja, det är godkänt. Åh, fan, det var kallt. Så nu gör vi upp en eld och så ska vi grilla korv. Jag hittade vågen. Så jag har vägt nu min PB-röding. Så nu vet jag exakt hur stor den är. Den är 4,5 kilo tung. Det är ganska häftigt. Och jag vägde den näst största rödingen idag också. Den vägde 1,5 ungefär. 1,6 tror jag. Så det är ganska stor skillnad. Men nu har vi fått igång elden i alla fall. För nu, som sagt, fiskekorten är fyllda. Vi har tagit oss ifrån isen. Så nu är det bara mysiga delen kvar. Bara sitta, äta lite kör, snacka om goda fiskeminnen och smida planer för framtiden. Vi tackar väl för oss egentligen och för idag. Så gillar ni det här klippet, då så tycker jag absolut att ni spanar in lokala put and take vatten och provar på något sånt här fiske. Sen så ska ni gilla videon, absolut, om ni diggar det här. Och glöm inte att prenumerera också, för det betyder skitmycket för oss. Vi blir asglada. Men annars, tack för idag och ut och...
fiskar.